Hej och välkommen till Zeppelin. Nu ska vi se på Caterpillars nya kompaktmaskin i 15-tonsklassen, 315. Maskinen är utrustad med en 3.6-motor på drygt 73 kW, givetvis i steg 5. Här har också Caterpillar lyckats öka den hydrauliska kraften med 6%, svängkraften med 10% och drivmotorkraften med 14%. Oj, tänker ni, mina damer och herrar, här måste det kosta bränsle. Med den nya elektrohydrauliska hydrauliken, alltså med elspakar, inga pilotledningar, gör att vi får en sänkning av bränsleförbrukningen upp till 20%, mina damer och herrar. Häng med! Nu har vi kommit fram till sticka och bom på 315 Next Generation. Sticka och bom är omdesignade för att möta den ökade hydrauliska effekten och även grävkraften. Maskinen är ju givetvis också utrustad med alla de ease of use-funktionerna som tillhör Next Generation. Bland annat då eFence, där vi har då begränsning på sväng och höjd och mycket mera. Vad vi också har är ju då en våg, och det är ju fantastiskt bra att använda då man lastar till exempel bil, så att man alltid lastar rätt. Nu ska vi visa hur kompakt 315 Next Generation är. Häng med! Väldigt kompakt i sitt utstick. Det gör ju att man kan komma in på väldigt trånga arbetsområden. Men trots sin kompakthet, mina damer och herrar, så har vi också en stor hytt. 315 Next Generation kompaktare har vi ett väldigt bra insteg. Trots sin kompakthet 315 Next Generation så är det gott om plats även för mig som är 1,80 lång. Trots sin kompakthet så har ju 315 Next Generation givetvis samma nyckellösa startsystem, snabbvalsknappar, jog dial, gasreglage och en 10-tums display, lika som hela Next Generation. På 315 Next Generation har vi som på även på syskonet 313 ett hyttfilter. Hyttfiltret är ju jätteviktigt för att få en miljö i hytten bort ifrån damm och smuts. Väldigt enkelt att byta och rengöra. Innanför luckan på 315 Next Generation så hittar vi ju bra saker, lättåtkomliga för föraren. Vi fyller våran spolarvätska från marknivå. Vi kan inspektera och rengöra luftfilter från marknivå. Säkringarna, kylarna lättåtkomliga tillsammans med batteriet lättåtkomligt. Och även huvudströmbrytaren. Och kom ihåg, då lampan lyser, då rensar vi defen i ledningen så att det inte fryser. Luckan på 315 Next Generation är av kompositmaterial. Insidan sitter det också ett finmaskigt nät som tar bort de största partiklarna och är väldigt lätt att rengöra. Här ser man på motvikten på 315 Next Generation hur kompakt den är. Här har vi även då Cats nya trademark. Bakriktade kameran, väl skyddad tillsammans med 360-belysningen. Nu har vi kommit på höger sida och luckan som sitter där. Och här bak ser vi då trots sin kompakthet är det åtkomligt med bränslefilter, oljefilter. Vi ser också på hydrauliken att vi saknar en pilotledning och givetvis då det är elektrohydraulisk hydraulik, alltså elspakar. Därav får vi också större plats. Marknivå ska vi kunna kontrollera motoroljan. Och även se hydrauloljenivån. På höger sida ser vi också den runda delen som gör den väldigt kompakt. Bakom den här luckan så hittar vi DEF, som det heter på kattspråk, eller AdBlue. Lätt åtkomligt att kunna fylla med ett spillskydd och även en fyllnadsglas där man kan se nivån då man fyller. Givetvis så ser vi nu nivån elektroniskt ifrån hytten också.
CAT 315 Next Generation med det nya formgjutna bränsletanken har gjort att höjden har minskat så att sikten från förarplats höger sida har blivit mycket bättre. Här kan vi också då lättillgängligt komma åt tankningspumpen med tillhörande av och på-knapp. Givetvis så har den ju överfyllnadsskydd.